William kommer med lösningen här, så vi testar det. Precis. Här. Så här då. Fast den stream heter väl läsa fil hos dig? Ja, precis. Men den, och den har jag ju skapat. Ja, vänta, du menar att den ska ligga där? Nej. Jag tror det. Det är denna koden jag hittar här. Då kan vi ta och läsa fil där. Och sedan ta bort den. Men det här, Streamwriter vill ha en stream. Så den här ska vara en stream då. Ja, de har gjort en annan sak här. Och vad är en stream för någonting? Det är det som är den intressanta frågan då. Så sudda ut detta och titta vad en stream är. Cannot create an interface of abstract class interface stream. Vänta, aha, okej, så vänta. New stream writer. Nej, det skulle vara så som det var innan. Om man vill göra det på lätta sättet. Här är sån exempel. Ge mig det exemplet också då. Static void. Du har ett path där. Using var sv, som man säger. Okej, så var för att ha vilken typ som helst. Om man tilldelar den bara en destination. Och där gjorde man så som jag gjorde innan. Sen så using var sv. Något jag missade, pathen och streamwriter. Jaha, så då är den så. Och sen så writer den hello streamwriter, men det vill jag inte ha, utan jag vill ha en namn som är den variablen. Testa detta. Har den skrivit? Nej, jag har inte skrivit. Streamwriter, writer. Hittar den filen då? Nej, den gör väl inte det. Men det vore intressant, för jag vill inte ladda in den på detta sättet. Fast jag får väl göra det. Ja, bara för att testa om det är det. Ja, gå till destinationen, open folder. Kopiera den här adressen, klistra in den adressen som så. Och sen snedstreck. Och sen namnet på textfilen med .txt, va? Ja, med .txt. Så nu är pathen där och då kan vi ta bort den. Och pathen ska vara där. Testar vi detta då. Och öppna textfilen. Det funkar det. Okej. Det är lite så här i programmering när man inte kommer ihåg saker. Jag förstår att den här genomgången blev väldigt rörig. Vi har musikt för det. Men nu har vi ett program som hittar textfilen, laddar in textfilen och använder sig av textfilen genom någonting som heter Streamwriter. Jag glömde att den måste ha sån här using. Det kommer inte jag ihåg, men så är det. Men vi skriver alltså in en variabel i det här programmet. Denna variabeln sparas i en textfil. Och det gör den med det som heter writer. Och det finns också någonting i den här streamwriter som heter read. Och då kan man säga så här, då är inte writer det bästa namnet, utan det här är väl då är det bättre. Nej, då finns det någonting som heter stream reader som man vill använda sig av. Stream reader. Read är lika med new stream reader och anta path där också. Och här kan vi skriva tidigare namn som är sparade. Och jag kan säga plus read punkt. Måste vi ha open här? Kommer du ihåg det här, William? Eller kan vi bara ta read line? Ta read line.
Så att, och sen så kan vi säga att, ja precis. Och innan vi ens startar programmet, så vi tar detta, klipper ut det och flyttar det till toppen här. Så det som händer på den här, de här två raderna, det är att det, om det finns någonting som vi har haft, om det finns någonting inuti i textfilen, så kommer det att skrivas ut här innan man får skriva in sitt namn. Så nu om vi kör programmet, så ser vi vad som händer. Då kan vi se, utan att det ens finns en variabel, tidigare namn som är sparad, det är alltså W det här. Skulle vi ha en space där. Och egentligen där också. Så nu om vi kör. Så det, ni ser att hela tiden det här wufgui, det kommer upp för att det ligger sparat i filen. Om jag nu skriver Josef är snygg här istället. Just det. Det kan inte komma åt det för att filen är visst öppen. Va? Så vi får stänga ner. Ah, just det. Stream reader måste man också stänga. Så man måste säga efter detta read.close. Och det är mycket som kommer tillbaka nu, men man måste göra detta för att annars är den här textfilen öppen av den här processen. Så vi måste stänga den för att den här processen sen i sin tur ska kunna använda sig av den. Så vi sparar här nu. Var god, skriv in ditt namn. Josef är snygg. Ditt namn är Josef är snygg. Och nu om jag kör programmet, så ser ni att Josef är snygg kommer tillbaks. Det finns alltså inte Josef är snygg i det här programmet, men det finns Josef är snygg i den här texttiden. Och det är det som läses in. Det här är Stream Reader och Stream Writer och textfil. Och den här genomgången var lite mer rörig än jag hade hoppats att den skulle vara, för att jag hade glömt bort lite grann hur de olika sakerna fungerade. Tack för din hjälp, William. Och jag gör så här att jag kopierar all den här vackra, vackra koden. Och sen kan vi lägga den på pastebin.org, tror jag det heter. Pastebin. Här. Och vi kan accepta och vi kan bara klistra upp den koden här och säga att det är C-sharps kod. Så om någon vill testa detta själva, så får ni jättegärna kolla på den här koden. Det är inte den bästa koden i världen, men jag gör så att jag kopierar den och lägger in den i genomgångskanalen här. För att ha en title. Här kan ni se exempelkod på läsa, skriva från till textfil. Okej. Och som sagt, det här har jag spelat in. Jag kan lägga upp det, men bäst är att testa det här själva. Det här är användbart för att det gör så att man kan spara saker i sitt projekt. Och sen så kan man hämta det senare. Jag gick inte ens igenom det som heter JSON nu. Jag kan bara visa någonting som är JSON. Detta här är JSON. Och detta här ger en möjlighet till att också, har man många saker i ett spel, inte bara vilken bana Mario har klarat av, utan också vad highscoret i Mario är, vilka items Mario har på sig och var, vilka banor han har klarat av. Om man har flera saker, då är det bra att använda någonting som heter JSON. För då kan man på ett lättare sätt komma åt flera saker. Men det blir för mycket just nu, så jag pausar här idag. Men du, Terris, frågade vilken uppgift är det jag ska göra nu. Och den uppgiften jag vill ge till dig, det är 1. Lär dig skriva och läsa ifrån och till en textfil i C#. För det är väldigt användbart. 2. Läs på om JSON och lär dig hur man skriver JSON-kod. Och då får du en tutorial på det. JSON 101.
Learn Jason in 10 minutes. Om det låter väl vettigt. Och det här, förstår mig rätt. Det här är Jason. Det är inte bara användbart i C#. Utan detta är användbart för hemsidor. För alla möjliga typer av program. Så 3. Titta på videon. Och försök själv. Själv. Jason är ingenting svårt att lära sig. Det är bara ett sätt. Alltså det är mycket, mycket lättare än HTML att lära sig. Men det. Sen 4. Ta reda på hur biblioteket. Vet du biblioteket in, som man laddar in för att läsa JSON-filer, William? Jag känner mig ignorerad av dig. Hör ni andra mig här i chatten? Yeah. Okay, yeah. C#, JSON, vad kan det heta? Using, jag vet inte, något sånt. Steppa säger deserialization using C#. Och hur lång är den här? Oh hell no, ain't nobody got time for that. Vad har vi här? Hur lång är den här? Ingen aning om den här är bra. Det kan hända att den här, vänta, och han skapar nej, den är inte heller bra. Den är inte bra. Inte den heller. C# and JSON. Den här gillar jag. Den känns bra. Hello everyone. Nuget package essentially. Ja, den är skitbra, för han pratar om Nuget Packets också. Så JSON finns kanske inte. Det finns inget sånt här som man kan säga using JSON. Jag tror inte det finns. Using JSON nej, det finns inte. Men här, okej, nu kommer jag in på något nytt. Det här har varit del 1. Och jag skriver här till, detta till Terris, men för er andra också, vad jag vill att ni ska göra i den här uppgiften. JSON finns inte så att man kan köra det här inne. Men man kan ladda hem sådana här bibliotek. Och då gör man det genom någonting som heter Nuget. Och det fungerar i princip så här. Tools. Nuget Package Manager. Och Manage Nuget Packet for Solutions. Och här finns det hur jävla många saker som helst som man kan leta upp. Vi söker på JSON här, trycker enter. Och då finns det till exempel Newton. Och jag vet aldrig vilken det är som man bör använda. Det får man googla. Men låt oss säga att vi tar denna. Då vill jag installera den på mitt projekt. Och sen så tar vi install. Nu installeras denna. Och det läggs till en massa DLL-filer i det här projektet. Så nu om man kommer in här i program och tar using och skriver man JSON så kommer det fortfarande inte upp. Vi får kolla vilka bibliotek det var som installerades. Och det som installerades, det var det som heter newton.json. Så nu kan vi säga using newtonsoft.json. Och nu så har vi tillgång till saker där inne och som gör så att vi kan skriva till såna här JSON-filer. Och för att ha en sån JSON-fil så måste man skapa en sån JSON-fil. Och då är det add new item och där har vi JavaScript JSON configuration file. Är den sådan? Ja. Vi kan kolla om det är den. Ja, det var en sån. Jag tror det var en sån. Så då blir nästa steg här i din. Så steg 1 är, lär dig skriva och läsa från textfil. Det är det jag har gått igenom idag. Steg 2 blir, läs på om JSON. Då ska du titta på den här videon. Titta på videon och försök själv. Steg 4, ta reda på hur bibliotek i C# för att läsa in JSON-filer fungerar. Och det var det här jag visade dig nu. Man kunde ladda in detta. Och steg 5, skapa en JSON-fil i ditt projekt. Liknande
liknande hur jag gjorde för textfil. Och steg 6 blir då skriv till denna JSON textfil genom att använda sig av. Jag vet inte om det är Newtonsoft JSON vi vill använda oss av, för det fanns flera sådana bibliotek, men jag säger det just nu. Genom att använda sig av det som ligger inuti 7 fråga mig om du fastnar så vi kan hjälpas åt. Så då frågar jag dig, Terry, så har du förstått här? Detta här är din uppgift. Du bad om en uppgift. Detta är din uppgift. Ja, jag fattar. Och anledningen till att det är värt att lära sig det här JSON, för det kan kännas oerhört krångligt. Varför ska jag lära mig detta? Det är för att om du blir en webbutvecklare, eller om du blir en programmerare för Android-telefoner, eller för att bygga spel, det här JSON är en sak som är separat ifrån vanlig kod, men alla typer av projekt kan använda sig av det, och det kan vara användbart för vad som helst som man håller på med när man utvecklar. Så det är en sak, en extra sak som är värt att lära sig. Så ni som lyssnade här just nu, var det väldigt mycket information på en och samma gång? Det var det, va? Eller var det det? Ge mig lite feedback input. Mohammed, vad säger du? Taris, Noel, du ville säga någonting, berätta. Det var helt okej. Det var helt okej. Vem som helst av er kan köra den här uppgiften, men det var Terry som frågade specifikt efter en extra uppgift. Här har ni en extra uppgift. Den består av väldigt många olika delar och den gör er till bättre programmerare. Och en bättre programmerare är en programmerare som förtjänar ett AI-betyg. Frågor på det? Frågor just nu? Tankar? Frågor? Berätta. Så ska jag förklara. Ingen som undrar någonting? Vill ni att jag ska ladda upp den här videon som jag har spelat in? På... Yeah. Ja. Ja. Okej, okay, då gör jag det. Då så, fritt arbete resten av lektionen. Tack och hej.